Amerikaner måste skärpa sig. Igår svämmade Twitter över av folk som först då insåg att Titanic har funnits på riktigt och inte bara i James Camerons fantasi. Ni ska ju för fan gå och rösta snart. Ni kan inte tro att ni ligger i krig med missbildade rymdsmurfer. Snoop Dogg släppte en bok igår som heter Rolling Words, där sidorna är gjorda av cigarettpapper så man kan röka upp dem när man har läst färdigt. Organiskt och logiskt, tycker jag. Nu väntar vi bara på att Marcus Birros nästa bok trycks på toapapper. Sluta gnälla över att Eskil Erlandsson är för gammal för att bli pappa. Var glada istället. Nu kan han ju äntligen få svar på de stora frågorna som: vad är evig kärlek? Hur uppfostrar man ett barn? Vad är att vabba? Istället för den stora frågan uppehöll sig som singel: har kossor klitoris? En busschaufför i Nordkorea körde fel under pågående pressresa. Istället för marmorhus och landsväg fick man se betong och håliga grusvägar. Sanningsministeriet chockades svårt och erbjöd sig att lobotomera journalisterna som kompensation. Journalisterna i sin tur avböjde med motiveringen att de redan jobbar på Expressen. Ett meddelande till den tyske man som inte gjorde ett skit på sitt jobb i 14 år och ändå hämtade ut lön. Du är kung. Men du har ju missat ditt kall. Med allt du inte lyckades göra på ditt jobb hade du ju blivit en utmärkt polis. Kvällstidningar måste sluta skriva artiklar om att en kvinnlig svensk hiphopstjärna åkt fast för stölder, snatteri eller våld mot tjänsteman om den hiphopstjärnan är Leila Kay. Och det är alltid Leila Kay. Kom igen, hon har inte varit artist på decennier. Hon är missbrukare och hemlös. Låt henne vara. Att en missbrukare begår småbrott är fan ingen nyhet. Och det här gäller även manlig hiphopstjärna och manlig popartist. Karlskrona kommun inför rökförbud under arbetstid. Inte ens på rasterna ska sjuksköterskor och andra kommunanställda kunna röka en cigg. Nu väntar vi spänt på att det ska införas obligatorisk morgongymnastik och marsch i raka led till lunchmatsalen. Ryanair måste sluta vara så jävla snåla. För att dra ner på bränslekostnaden driver de nu en kampanj för att minska vikten på planen. Man får ju hoppas att de inte sparar in på gaffatejpen, då ramlar väl vingarna av. De försöker också få personalen att gå ner i vikt med en tävling där priset är att få vika ut sig i Ryanairs kalender. Om det är priset undrar man ju lite vad straffet är. En fast anställning. Carola måste sluta skriva om glädjen över sin nya dotter i målande termer. På sin blogg skrev Carola att hon är mamma till två små fjärilar som ska få flyga in i min blombukett av kärlek så mycket och så ofta de vill. Din blombukett av kärlek, kom igen. Till och med Josef Fritzl tycker att det där låter opassande. Politikerna måste komma i kontakt med verklighetens folk. Allt fler borgerliga riksdagsledamöter höjer rösten för att vi ska införa en civilkuragelag för att skapa moral och ordning. Det är inte så konstigt att just de tycker det när deras egna ministrar tvingas avgå efter att de slarvat med tv-licensen, byggt vapenfabrik i Saudiarabien eller köpt en hora. Men hur berör det oss vanliga? Det måste ju vara enklare att bara förbjuda medlemskap i Moderaterna. Och sluta gråta över att Mugabe är döende i prostatacancer. Det här är ju första gången jag kan koppla frasen döende i prostatacancer till något positivt. Det är också första gången jag kan koppla Mugabe till något positivt. Jag trodde aldrig att jag skulle säga det här, men hurra för cancer.